Då har vi fått Carolina Wallström till vår provisoriska studio i Rådhuset i Örebro. Alla örebroare vet ju inte riktigt vem du är än, Carolina. Kan du berätta lite grann om dig själv? Ja, det gör jag gärna. Jag heter Carolina Wallström. Jag är 47 år, gift, tvåbarnsmor, lever utanför Glanshammar. Och jag är alltså både lantliv och stadsliv lever jag. Jag har sedan 91 varit här i Örebro i yrkesvägar, men tidigare är urörebroare. Jag är född här på Väster och har levt hela mina ungdomsår och varit i alla delar av Örebro. Så Örebro är min stad. Men kom tillbaks här då 91 för ett projekt i Örebro som jag arbetade med. Och sen blev jag kvar. Och sen ungefär för 10 år sedan så började jag jobba som heltidspolitiker här i Örebro. Ja, du arbetar för Folkpartiet. Det ser man ju tydligt på den lilla knappen som är bredvid dig här i bilden också. Du byter ju roll lite grann inom Folkpartiet nu. Kan du berätta vad det är som händer och vad som kommer att hända? Ja, vi står ju för ett litet skifte i Folkpartiet. Jag har fått förtroendet att toppa kommunfullmäktigelistan inför valet nu i höst här. Och det är ju en helt ny roll att fronta för Folkpartiet, och det känner jag mig väldigt glad, och det känns väldigt spännande att få den här nya rollen. Och jag hoppas att det ska ta Folkpartiet till nya höjder. Och det tror jag att det kan göra med den politik som Folkpartiet har, som jag ju tycker är den bästa politiken. Vad är det som är så bra med Folkpartiets politik? Ja, det som är så himla bra med Folkpartiet är att det är en så stark ideologi som grundar sig i att varje människa har ett eget värde. Och det här värdet ska ligga till grund för att man ska få alla de möjligheter och friheter att man har för att utveckla just sig själv till de mål och till det liv man vill leva. Ja, du är ju känd, tror jag, bland en hel del örebroare i alla fall som skolpolitiker. Du sitter ju som andre vice ordförande i programmen Barn och utbildning. Och du har ju drivit många frågor här när det gäller skolan och sånt. Är det någon annan fråga som du känner att du vill driva framöver nu? Ja visst, det finns massa frågor att driva, men vi ska inte hoppa så förbi den här skolfrågan, för det är absolut den frågan jag brinner för. Jag har jobbat i 2 år nu inom skolfrågorna, och för mig är det absolut den viktigaste, för det är starten till precis allting. De barn och ungdomar som finns i Örebro, de ska alla få en möjlighet att få den här valfriheten och friheten att leva sitt liv, och den kommer med kunskap. Så kunskapsskolan måste införas, det måste bli ännu starkare förskola och skola i Örebro, och därför det går inte att hoppa över den frågan. Den är liksom begynnande, den är prioriterad, den är jätteviktig för alla örebroare. Därför att får vi inte nästa generation som en stark generation som kan jobba och komma ut och stå på egna ben, då är jag väldigt rädd för att det finns mycket som kommer fattas i samhället. Jag är övertygad om det. Men den andra frågan som ligger mig också varmt om hjärtat, det är att det hör också upp med valfrihet. Det är viktigt att man genom ett helt liv har en förmåga att forma sitt eget liv och med den största frihet man kan nå. Och det betyder att även om man har blivit äldre så ska man få styra sitt dagliga liv. Man ska få fatta egna beslut, vilken mat man vill äta, vart man vill bo och hur man vill leva varje dag. Det är den andra frågan som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, och det är ju egentligen Örebros välfärd.